I Chile lär sig alla barn och framförallt skolbarn att mycket snabbt förstå vad det är som pågår i landet. Och de är nästan alla med i politiska partier och slåss för vad de tror är rätt. Tusentals skolbarn demonstrerar på gatorna nästan varje dag. Ibland är det de som tror på regeringen. Ibland är det de som tror att regeringen har fel. Ofta är det de som bråkar som tror att det är bäst att göra inbördeskrig. När vi filmade de här scenerna så dog en 17-årig pojke då han fick en av polisens gasbomber i huvudet. Många oskyldiga människor blir misshandlade av polisen. Det här ser hemskt ut, men ni ska komma ihåg att det här sker varje dag i alla länder i Sydamerika. Skolbarnen i flera skolor har kört ut sina lärare och stängt in sig i skolorna. Som till exempel i det här fallet i flickskolan nummer 13 i huvudstaden Santiago. När vi besökte skolan så hade ungdomarna i 40 dagar, dag och natt, levt i skolan och gått vakt för att hindra att andra ungdomar som tycker annorlunda inte skulle få komma in. Barn i den här skolan är 12-16 år gamla. Och de, liksom alla andra barn i samma ålder, tillhör en förening som har 75 000 medlemmar.